Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi reagera på... Vad ska vi reagera på? Vad ska vi reagera på? Världens dummaste videos. Världens konstigaste. Konstigaste var det som var det. Och vi måste ju ha ett like-mål för en till sån här video. Vad blir like-målet idag? Alltså jag kan säga så här. Kom, Emma och Connor brukar alltid sätta ungefär 3000. Men jag känner att ni är lite bättre än så. Ni borde klara 4. Lätt 4000 likes, det tror jag. Är det prick 4000? Nej, 4001. 4001 likes, så gör vi en till sån här video. Och då börjar vi. Alltså det är första gången jag reagerar på en video alltså. Alltså det här är, lite nervös. Vi tar din oskuld. Ja, min sann. Video oskuld på redigering, höll jag på att säga. På reaktionsvideo. Ja. Johan var lite hungrig. Får jag bara, vad äter han? Jag tror det är nudlar. Han ser lite asiatisk. Jag kanske bara för fördomsfull, men jag tycker att han ser lite asiatisk ut. Och där tänkte jag nudlar. Jag tänker att det är såhär havregrynsgröt. Det kan det vara. Men sen är frågan vad den där Teletubbiesen gör i bakgrunden. Det är en väldigt creepy människa alltså. Helt normalt. Vad skulle du säga om jag kom fram mitt i middagen och gör sådär på dig liksom? Du sitter där och så kommer jag bara ta min hand på din axel. Aj, aj, jag vet inte. Alltså vad är det här? Alltså jag vet inte om jag ska gråta eller cringe liksom cringe till döds. Men det här är så asiatiska grejer som man aldrig fattar. Alltså det här är så konstigt. Ja men alltså han sitter där till nudlar och så kommer Teletubbies där och klappar på axeln liksom. Och han reagerar inte. Nej men han gråter ju. Hör du inte det? Lyssna. Nej. Alltså jag tror det är glädjetårar. Maten är ju så god alltså. Nej. Han gråter! Han gråter! Okej, okay, gråter han eller gråter han inte? Kommentera nedanför! Han skrattar! Nej, han gråter! Alltså jag hörde att han gråter, men det låter som han skrattar. Alltså brukar du sitta och kolla på sånt här? Tydligen! Vart hittar du allting? Jag googlade. Weirdest videos online typ. Okej, okay, jag tror du hittar något i alla fall. Men varför vill han inte visa sina ögon? Ja, det är också en jättekonstig... Ja. Det är inte vi som har censurerat han, utan det är censurerat från början. Ja. Är det havregrynsgröt? Men det ser alltså större ut än nudlar typ, eller såhär. Okej. Okej. Ja. Det där var fett skumt alltså. Vad ska man tänka? Jag vet inte, jag bara säger liksom... Okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag hoppas det smakar gott. Ja, ja men typ. Alltså... Att på väg till affären en tisdag morgon. Alltså vad är det? Vad händer? Jag vet inte. Varför är han naken? Är det en sån här, vad heter det? Docka som ni har borta? Vad är det? Mannequin, en sån skyltdocka. Ja. Jag vet inte. Alltså han säger han är väldigt flexibel för att vara skyltdocka alltså. Han är nästan lite sladdrig liksom. Ja. Alltså, det är ju såhär. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Jag vet inte om, är det kul eller inte kul? Det är hans bil i alla fall. Ja det var det. Åh herregud. Men jag måste säga att de har gjort en bra video. De fick ju till och med liksom sladdspåren på vägen. Ja, det är snyggt redigerat på sig. Ja, ja. Alltså jag vet inte, det är väl kanske inte riktigt min slags humor. Alltså eller vad säger du? Tycker du? Jag tyckte det var kul i början. Ja, nu vet jag inte. Vad är grejen? Nej, jag förstår inte. Okej. Okay. Vet du vem Billie Eilish är? Mm. Den här har jag sett. Har du sett den? Den är fett bra alltså. Det sjuka är att han lyckas få det att låta som riktiga låten. Ja, men det låter exakt. Ja, ja, men han använder sig liksom så här köksutrustning och sån här grejer. Alltså sjukt häftigt. Men du vet att han är svensk va? Är han det? Ja. Häftigt. Nej, jag hade ingen aning. Så måste man liksom göra så att man ser helt... CP-luckan. Ja, precis. Helt IQ-befriad och bara liksom... Ja, han är duktig alltså. Bra. Det där var genialiskt. Ja, oh, shit. Ja, den var grym. Alltså den var bra. Sjukt bra video alltså. Annorlunda. Ja. Inte så, alltså, så här, inte weird. Ska han göra där då? Han låter den stå under timmar och bara liksom 12 timmar, 13. Den ser inte alls förändrad ut, eller?
Nej. Lite flugor är det där. Ja. Eller är de på datan? Den var på datan, eller? Jag vet inte. Ja, den timelapse på ett ägg. Ja. Åh, oh, är det en jävla insekt? Kolla där. Ja. Ja! Yeah! Ja, men du är på ägget. Bra. Måste det vara. Men 2 dagar. Förlåt om jag pausar. Hur mycket skulle du ta för att käka upp den där? 67 gammalt ägg. Hur mycket skulle du liksom vilja ha? Hur dyr är det? Alltså, ingår de här krypen också? Ja, ja, allt. Du ska surplay det liksom hela faderullan. Alltså. Jag tror ju lätt att man kan... Nej, skojar du. 10 lax skulle jag kunna. Då skulle du surplay det hela faderullan. Ja, kanske man kan bli sjuk eller? Jag vet inte, men 10 lax. 10 lax kan vara värt att bli sjuk. Ja. Jo! Ja, vad vidrigt alltså. Ja, nu skulle jag inte pilla på den. Ja, den torkar ju! Vad coolt ändå! Riktigt snyggt gjort måste jag säga. Ja, vad häftigt. Vad händer nu då? Ah, vad vidrigt att det är. Borde inte stelna snart, eller? Ja, jag tänker också det. Det är jättelänge. Ja, det beror på vad man har spelat in någonstans, men det är fortfarande så här. 5 dagar. Yeah! Jo, ja, jag skulle inte käka den nu. Nej. Hur mycket skulle du ta nu då? 100. 100? Ja. Ja. Äh, för fan, tänk hur mycket fluglarver och sånt i. Är det fluglarverna som kommer ut? Ja, jag tror det. Okej, hur mycket skulle du ta för att äta den här då? Finns inga pengar i världen, eller talat. Hur skulle du gjort det? Nej. Jo, mille kanske. En mille hade du gjort det. En mille hade gjort det. Du då? En mille. Ja, ja, en mille hade jag lätt. Varför rör den på sig? Undrar du konsistensen är om man tar på den? Undrar du om den är torr eller om den är fortfarande gooey i mitten? Eller såhär jelly. Ja, just det. Snälla skär den. Ja, kom igen nu, kom igen nu! Åh jävlar, det är helt stelnat här. Ja, hur ser den ut? Den är hård! Den är stenhård verkligen alltså. Man måste ju dra gaffeln igenom hela skiten! Oj, vad den var hård. Okej, och vi vill nästan vara lite närmare hörru. Okej, den är lite... Alltså, hade inte jag vetat att den där var så här så pass gammal så hade det nästan sett lite gott ut. Ser du? Nej, sluta! Ja, men alltså på riktigt. Nej, alltså nu får du ju ge dig. Nej. Det där ska vi, det ser ja, men, inte gott. Kolla! Så kan jag ta musen där? Alltså kolla, det ser liksom nej, lite, nej. Ställer vi på lite ramen-nudlar. Och 1 miljon i fickan. Nej. Lätt! Nej, usch. Kan inte ni tittare göra sånt så här? Om ni skulle äta, skulle ni äta upp den där för 1 miljon kronor? Jag hade gjort det. Du hade gjort det. Ja. Hade du gjort det, gå ner och kommentera. 5 dagar. Skulle du dricka det efter 7 dagar? Jag vet att barnen kan glömma mjölk på rummet ibland och då är det liksom bara vatten högst upp och sen har jag... Nej! Kolla, nu kommer möglet! Nu kommer... Alltså, är något jag hatar är mögel. Fy fara alltså. Alltså, jävlar! Vad vidrigt! Vad det växer! Alltså, jag har så här, lite av en fobi mot mögel alltså. Helt ärligt, om du hade betalat mig 100 000, jag hade inte druckit det där. Alltså, nej, inte en nej chans alltså. Mille. En mille. Ja, alltså jag hade nog gjort för mille, helt ärligt. Ja, men alltså just mögel och porer, hur det växer och färger och... Jag hade inte tagit det där glaset sen, jag hade slängt ja, det. Ja, jag har kastat sådana här glas hemma om det blir lite mögel. 31, en månad gammal mjölk. Alltså kan du snart plocka kantareller från det där för fan. Ja, men alltså du undrar vad som bor där i just nu alltså. Ser du flugorna? Ja. Alltså det är så mycket larver och skiter i det där. Ah, jag bara ser att det är små, små äckliga saker där i. Är bananflugor eller nej? Ja! Vad är det för någonting? Jag tror det är små bananflugor, det kan vara larver. Vad är det här mörka som kommer där uppe nu? Har du sett det? Svartmagel. Så Emma skickade mig precis ett riktigt galet klipp som hon tyckte skulle passa in i den här videon. Så nu reagerar vi på det. There's good reason for my glistening skin. And how my pores are so clean and clear. I eat little baby's ice cream. It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring. Vad ska man säga? Det här var nog det mest creepy jag sett på länge. Alltså hans blick är helt sjuk. Och det blir så äckligt att han typ så här käkar av sig själv. I love my job. I love my life. When you eat little baby's ice cream, you'll wink and nod and hug and high-five each other with great enthusiasm. This is a special time. Va? Det här är tydligen reklam för någonting. Little Baby's Ice Cream. Jag vet inte vem som kom på den här reklamfilmen, men det känns ju inte som att man vill äta den efter man sett det här. Däremot så kan jag fatta att jag hade säkert delat videon för att den är så sjuk. Det hade jag nog kunnat göra, men jag hade nog inte velat käka produkter. Jag vet fasen alltså. Vad tycker ni? Är det här för mycket för att vara en reklamfilm? Vad ska han göra för något? Ja, jag undrar också. Okej. Det här är bra, bra content. Ja, det är så här man får 10 minuter. Vad är det här? Han sitter och ler. Hur länge då? 4 timmar! Han kan aldrig sitta och le i 4 timmar. Han har bara klippt in en stillbild av sig själv nu. Nej, han rör sig faktiskt lite.
Han, han blinkar. 32 minuter in. Han ler ju inte lika mycket längre. Okej, nu tar vi en timme. Ja. Han ler ännu mer nu. Efter en timme då är det real good. Efter 2 timmar och 30 minuter in, han sitter kvar. Ja. Jag måste säga att det här är en sjuk, alltså dedikation. Eller en väldigt lycklig man. Ja, ah, kanske bara väldigt glad. Och vill sprida sig positiva. Men alltså helt ärligt, hade du orkat att sitta så där i 2 aldrig timmar? Alltså jag har så här så kallat, vad är det kallas, resting bitch face eller något så här. Ja, man ser sur ut. Ja, men precis, när jag slappnar av när jag inte liksom, när jag kanske är hemma, då gör jag så här. Fan, jag ser skit otrevlig ut, men det är sånt ansikte jag har. Alltså du är så dryg, känner jag. Ja, jag vet det. Det ser ut som att du har världens sämsta dag. Alltså du ser väldigt ut som en negativ människa. Men kan inte du slappna av då? Kan du slappna av va? Jag är han. Lycklig i själen. Jag vill se när han slutar le. Kommer han fortsätta vara glad när han slutar le? Ja, det är ju väldigt bra fråga. Eller är det så här liksom, kommer han bara nu är 3 timmar. Fatta så här, du vaknar upp mitt i natten och så ser du det där. Jag hade fan skrikit alltså. Jaha. Jag hade sprungit härifrån. Jaha. En karatekick. Nej men han, det här skulle kunna vara en mördare typ. 3.40. Och nu ler han som bara fan. 3.50. 54. Han är nära sitt mål nu. 3.59. Ja, det är en minut kvar. Kom igen nu då! Sluta le! Sluta le! Och han har inte redigerat. Jädra vad... Åh, på larmet. Ja, vilken produktiv dag. Har vi suttit här och lett mot kameran i 4 timmar. Alltså herregud, det är en sån här Mr. Beast-grej. Mr. Beast gjorde någon sån här sak när han... 24 timmar, PewDiePie. 48 timmar. Ja. Sen är det PewDiePie. Ja, 1 miljon gånger. Ja, vad sjukt alltså. Dedikering. Okej, hur många visningar tror du den här videon har då? 1,2 miljoner. 4,6! 4, when you're waiting for the person holding the camera to take a picture! Ja, men sådär kan det vara ibland. Alltså, någon som inte får upp kameran eller så här, man bara står och väntar. Åh, 01.38.19, han slutar le. Bara en liten sekund, det måste vi kolla nu. Alltså, det är bra att ha kommentarsfält ibland. Men du, jag läste en grej här. Ja. Ungefär 2,5 timme in så hör jag någon som är i mitt hus, vilket är jättekonstigt, för min, han jag bor med är på jobbet. Ja. Det måste vi se. Okej, ska vi här vart han rädd för att någon gick in i lägenheten. Kolla! Han bryter inte ens. Men var då? Det var hans roommate. Och någon sa hello i alla fall. Det var lite obehagligt nästan. Ja, var det en inbrottstjuv? Jag vet inte. Men någon sa hello, gick in och såg honom sitta där. Och sen gick de ut igen. Fatta om du var inbrottstjuv och såg det där psykot. Men fatta honom, vilken dedikering. Det är inbrottstjuv. Och hello. Och han fortsätter sitta och le mot kameran. Det skulle nog säga att det var smart. Jag hade blivit freakad. Om han satt så där helt maniskt och bara tittade in så här. Alltså jag hade sprungit. Inbrottstjuven, vad händer? Det här ska vi inte ens försöka med alltså. Nej. Titta den här blicken, ja, alltså. Jag hade bara no. Nej, jag förstår vad du menar. Det här är en riktig Christian video känner jag direkt. Ja, massa M&M's. Nej. Ska han försöka spola ner alla de där? Vad hade Greta sagt tror du? Nej, jag tror inte hon hade blivit glad. Och vad hade de i toalettbolaget eller vad säger jag? Jag vet inte såhär. Kommer såhär 5 kilo M&M's och... Får jag bara säga, alltså det här är så onödigt. Ja, verkligen. Jag gillar ju M&M's liksom. Det är de med nötterna Eva. Fast det här, är det de med nötterna? Ja, alltså enligt mig så ska det vara de med nötterna. För det är de med goda. Ja, men väldigt onödigt. Nej men sluta! Fräsch kille alltså. Men vad tror du? Tror du att det går att spola ner så mycket M&M's? Jag skulle säga nej. Jag tror det. Du tror det? Ja. Är det att de inte är så impackade? Eller de kanske inte är så packade liksom? Men jag tror det kan gå ärligt talat. Snälla, drick därifrån. Jag ber dig. Jag ber. Okej, nu ser det jävligt skabbigt ut. Det ser väldigt fel. Alltså nu ser det ut som någon har kaffebajsat här ordentligt. Ungefär. Alltså. Det där. Oh! Pruttar han eller jag tänkte... är det M&M'sen som pruttar? Det är någon som pruttar! Alltså, ja, det låter som han pruttar. Jag såg det tänka mig att... Alltså gud vad konstigt. Att det är såhär, jag ska spola här och så ska jag stå och prutta som jag filmar. Men det spolar ju inte, eller? Nej. Kommer det bli överfullt? Alltså sådär långsamt brukar du inte spola. Men det kanske är så här amerikanska toaletter är sämre än de svenska. Ja, men sådär då. Det kan ju vara att det inte går att spola då. Va? Gud, vad dålig ljudeffekt för att säga det. Okej, så är det stopp eller inte? Ja, jag tror det är stopp. Då ska han försöka suga ner. Okej. Okay. Men det var ju inte så där mycket M&M som det var i början. Men vad tog de vägen? Jag är besviken. Åt han, alltså då är ju frågan så här, åt han upp de andra M&M? Han måste gjort det. Han använde toaletten som lite snackskål så där. Och så hade han någon som klappade på sig så här medan han åt liksom. Ja. Ja, nu börjar det spola. Nu. Där. Ja, det gick att spola men aha.
Alltså vad var meningen? I början hade han jättemycket M&M's och så bara liksom... Jag känner mig lite lurad. Ja. Det här var också en konstig idé. Varför gör man det här? Skulle du kunna göra en sån här video? Det är ändå lite lättsvist i video. Alltså såhär, ja, will it flush liksom. Ja men exakt, det skulle jag kunna göra. Men jag skulle ju göra ett system att det gäller flushas ut i en hink bakom eller sådär. Jag skulle aldrig få fram att flusha ut det i avloppet liksom. Nej. Det skulle jag kunna testa, men inte sådär. Tycker ni Christian ska göra en sån video när han fyller hela toaletten med M&M? Din toalett? Ja, absolut. Vet jag nog att gräva i min toalett. Hur många visningar tror du den här videon har? Det är toaletten. Alltså det kan jag tänka mig 10 miljoner, för det är liksom, folk undrar, alltså det är så korkat liksom. Ja. A few moments later. Ooh, 120 miljoner. Folk har inget liv. Alltså får jag bara säga, hur kan den här videon ha fått så mycket? Så bra tycker jag inte den var. Nej. Wow. Då har vi sett väldigt skumma klipp alltså. Fett skumma klipp. Alltså vissa var ju inte så jättekonstiga, men andra liksom. Ja, det var, va? Det var verkligen allt eller inget. Ja, jag fattar ingenting. Och nu får ni inte glömma att kolla in Christians kanal Let's Feast nere i beskrivningen. Ifall ni inte vet vilka de är, ja då ni bott under en sten. Nej, jag skojar. Ja, ja, men typ verkligen. Nej. Jo men lite nej. Så är det. Nej, det och så får ni inte glömma att smasha sönder Christians like-mål så ni får en till sån här skumma. Men 4000 en tummar upp, alltså det borde ju du klara. Om alla ni som kollar, gå ner och gör det, alltså. Det är Nemas problem, alltså. Mössa ner det då. Jag kör det eller inte? Du får bestämma helt procent. Så här är jag. Alltså jag skojar inte, jag fick så här stor ludd in i käften, in i halsen.